Hej! Dags för Mickes Food Corner igen. Idag så tänkte jag att vi ska köra picklad rödlök. Inlagd rödlök. Så det blir ett hyfsat kort klipp idag. Men det kommer att bli gott. Hur svårt kan det vara? Och nu kör vi. Ja, picklad rödlök var det. Då behöver vi ju ättiksprit, vi behöver strösocker och vi behöver vatten. Sen kommer jag lägga i lite krydda. Men vi börjar med att plocka fram allting vi behöver. Ättiksprit. Jag har den svagare, det är 12%. Det finns ju starkare också. Och det ska man inte dricka, det är inte sån sprit. Vi behöver socker. Sen sa jag att jag ville ha lite kryddor med. De har vi här. Hoppas jag att vi har allting hemma. Chiliflakes. Nej, vi ska inte ha chili i. Inte citronpeppar. Där har vi den. Kryddpeppar. Det är precis vad vi behöver. Vi behöver en gryta. Det blir bra. Löken. Vi skulle ju ha rödlök. Så då tar vi rödlök. En burk som jag har diskat ur. Som jag kommer återanvända. Bra att ha. Vi behöver ju faktiskt en skärbräda. Vi behöver en kniv. Den blir bra. Så. Då ska vi börja med att mäta upp sprit och socker och vatten och slänga in lite kryddor. Lagen som jag gör idag, det är nästan den klassiska 1-2-3. En sprit, två socker, tre vatten. Men jag vill ha mera, lite mera sprit. Ättiksprit pratar vi nu. Och jag kommer att slänga i kryddor. Ni kommer få se hur jag gör. Vi börjar att ta fram någonting att mäta upp hur mycket den funkar till sprit och vatten. Vi behöver den. Socker. Så. Nu ska vi se hur mycket. Nu är det inte en full flaska utan jag har en öppnad flaska. Där har vi en deciliter. Och som jag sa, jag kör mer. Lite, men det funkar. Jag hade gärna haft 1,5 deciliter. Då så har vi 1,5 deciliter extra där. Så. Socker. Och som jag sa så är det ju en 1-2-3. En del sprit. Två delar socker. Och vatten har vi i kranen. Där ska vi ha 3 delar. Så nu ska vi ha 2 delar socker. Det innebär 2 deciliter. Tycker ni att det låter mycket så minska gärna ner på sockret. Så istället för, som vi, nu tog vi ju då, nu räknar vi ju en 1-2-3 lag, så har vi 1 deciliter ättiksprit. Då blir det 2 deciliter socker. Jag kommer att minska den. Jag tycker det blir för sött. Så. Så har vi 1-1.
Jag kör en del, nu har jag kört en del sprit, en del socker. Nu ska vi ha vatten. Det är från en gammal fläkt, om ni undrar. En. Två. Och tre. Och nu tror ju ni att jag är färdig. Men inte riktigt. Kryddpeppar ska vi ha. Och det tänker jag inte bara ösa i. Så. Jag har tagit fram två vanliga matskedar. Här har vi kryddpepparn. Kör ut ett par korn i skeden. Tar sked nummer två. Lägger ovanpå. Nu hör ni. Det är inte mina tummar som går sönder, utan jag krossar kryddpepparn bara lite. Så. Se där. Nu är de krossade. Det är inte mycket, men det räcker. Rör om. Och medan det här, nu ska vi sätta det på en platta så det bara kokar upp. Full fart. Så, nu får det vara här. Och kom ihåg att plocka ur verktygen. Annars kommer ångan göra att de blir jättevarm och du kan inte ta i dem. Då är det dags. Skära lök. Jag har fyra lökar här. Och jag kommer att skära upp allihop. Vi börjar ju då skalning. Och jag kan ju säga att nu börjar ättikspriten göra sig påmind. När ni picklar rödlök nu så här. Ni kan även ta gullök. Gillar ni fisk, strömming, typ stekt inlagd strömming. Då finns det tips, då har jag då att göra nästan samma lag, fast jag är mycket, mycket mer större lag. Och så tar man lagerblad och lägger i när man kokar upp lagen, och de ska även gå med. Så, nu ska jag visa er, jag ska skiva upp löken, så ska jag visa er hur det ser ut. Skivar vi. Inte så spännande att titta på det här kanske. Jag skivar en lök. Så ska jag visa er hur det ser ut när jag börjar förbereda. Och lagen då håller fortfarande på att koka. Koka upp. Och jag behöver ha de här färdiga. Färdigskurna innan det har kokat upp. Om ni gör picklad rödlök nu då själva, så ska ni trycka ut löken så det blir typ som lökringar, fast inte friterat då. Trycker ut en massa, nu har jag fyra lökar.
Och sen är det bara att börja fylla burken. När ni har delat dem. Och det här kommer det att rymmas bra mycket mer än dessa små burkar man ser på diverse olika matvarubutiker. Ja, i alla fall, ni förstår vad jag vill komma med, att ni packar burken full. Och när lagen har kokat upp, fortfarande varm, ska den hällas på. Och sen ska det få kanna i lugn och ro. Jag ska fortsätta skiva löken, så ska ni få se hur full burken blir när jag är färdig. Ja, om ni nu står och gör det här och ska fylla på lagen nu när den har kokat färdigt. Så ett litet tips. Håll till vid bänken. Om det blir för varmt så att burken spricker, så är det ju gott om ni är på en diskbänk. Nu blev det två burkar. Det blev alldeles mycket rök. Jag tänkte lite fel. Och som ni ser så kokar det här nu. Jag drar av. Och sen häller vi den över här. Och här har vi nu burkarna fyllda. Så. Nu har jag inte fyllt vätska hela vägen upp i någon av burkarna. För att löken kommer att dra åt sig och det kommer att krympa i burken med. Är det så att ni ska göra lite picklad rödlök, så ett litet tips från mig till dig. Om ni tycker att det är för lite rödfärg, skär ner en rödbeta, färsk, inte inlagd, färsk rödbeta, i lagen när du kokar upp den. Redan då så får du ju en mera röd färg. Men du plockar bort den när du häller lagen över löken. Den här ska nu stå tills till ett dygn ungefär. Så att gör ni den på en fredag så kan ni äta den på en lördag. Har ni en bjudning på fredag, gör den på torsdag. Medan ni håller på med någon annan matlagning, så gör ni lagen, så är den färdig till fredag när ni har en bjudning. Syltad lök, picklad rödlök kan man ha till precis allt. Så nu är det bara att skruva på ett lock och ställa ute på altan för kylning. Ja, det var Mickes picklade rödlök. Enkel, basic. En del ättiksprit, två delar strösocker, tre delar vatten. Sen valde jag till då att lägga kryddpepparkorn i. Krossade kryddpepparkorn. Ta några korn, lägg det på en matsked. Ta en annan matsked ovanpå. Pressa till, tryck sönder dem. Jag tycker om kryddpepparkorn. Det är därför jag har det i maten. Tycker jag inte om det så äter jag inte det. Så enkelt är det. Så är det nog mer också. Inte alls avancerade här. Vill ni ha lite mer färg, till exempel när ni gör picklad rödlök. Många vill ju ha den här riktigt röda, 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 fina. Fine. Skiva en rödbeta. Lägg ner det i lagen och låt det koka med upp. Sen när ni häller lagen över löken i burkar eller vad ni nu har för kärl, så plocka bort rödbetorna. Inlagda rödbetor är också gott. Det kan ni också göra. Ni kan ha samma lag till om ni vill göra inlagd rödbeta. Ta bort kryddpepparkornen bara. Ni väljer själv, prova. Den här lagen, 1, 2, 3 lagen, kan man ha till väldigt många inläggningar. Prenumererar ni inte på min kanal, utan ni har kommit av slump hittat in här, så klicka på prenumerera.
klicka på den lilla klockan så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp någonting. Är ni ny på kanalen här och precis upptäckt den så kolla igenom mina olika videos. Det kanske finns någonting som passar just dig. Det är ingen avancerad matlagning vi kör på den här, utan på den här kanalen så är det vanlig, enkel, hemkokat. Allt och sån mat som du lagar hemma. Inget avancerat, tycker jag. Har man aldrig lagat mat innan så kan, då är allting avancerat. Så är det ju med allt. Har du aldrig cyklat så är det ju jättesvårt att cykla. Balans och allting sånt. Har du aldrig lagat mat, ännu svårare. Men som sagt var, kika här. Ni kanske lär er någonting. Har ni något förslag vad jag ska göra? Skriv det i kommentarsfältet där nere. Gillar ni klippet som jag sa innan? Skicka tummen upp. Så glöm inte att prenumerera. Jag menar, hur svårt kan det vara? Och nu kör vi.